Jag ta och byta ämne. Det var många i Sverige som blev väldigt berörda och ledsna när hockeylegenden Börje Salming gick bort i ALS i november förra året, endast 71 år. Och den dagen som han gick bort, då hade projektet med dramaserien om hans liv redan pågått i 7 år. Och på söndag då har Börje premiär på Viaplay. Vi tar och tittar. Self-made men, and we know the value of loyalty. This game deals in blood. Okay, that's the gig. That's why it got huge. Pay with it, you get paid with it. It's just the way it is. Vi gör ju det här för dig också. Jag vill bara att ni ska ha det bra. Ingenting spelar någon roll, Börje, om du inte kommer hem med det. Boy, is it true you had a meeting with the league's upper management? What can you tell us about your punishment? Och nu som ni ser så är det nästan fullsatt här i studion. Med oss har vi regissören Amir Shamdin och så skådespelarna Walter Skarsgård och Hedda Stiernstedt. God morgon till er allihopa. Amir, om man börjar hos dig idag. Du har jobbat med det här projektet i 8 år. Varför ville du skildra Börje Salmings liv? Oj, till och från i 8 år kan Ja, men till och från. Alltså, det börjar väl på 80-talet egentligen. När man liksom hade Börje som sin idol. Och så tänkte man när han kom hem till Sverige så tänkte man wow, ska han spela i Sverige efter så här många år i NHL? Ärade ansikten, tuffa spelaren. Där började det. Men sen det var långt senare jag läste en intervju med honom där han berättade om sin uppväxt och hans bror betydde väldigt mycket för honom, Stig Salming. Och där kände jag att den här historien är så inspirerande och jag vill verkligen berätta den. Jag kände att det fanns någonting för tjejer och pojkar när man växer upp. Lära sig något och faktiskt bli inspirerad av en riktig historia. För det är inte så mycket hockeyn som står i fokus här. Nej, det är nog egentligen det som är bakom liksom, den vardagliga situationerna mellan matcherna. Och det som kanske man inte liksom förväntar sig att man ska få se när man pratar om en ikon. Så där. Du, hur lätt eller svårt var det att få med sig Börje Salming på det här tåget? Jag berättade om idén och sa, det är det här jag vill göra. Och så tittade han, vi käkade någon bulle och han drack te, drack kaffe på ett fik och så. Ja, men det här... Så bara kolla lite hemma med lite familjen och ja. Sen så ringer han tillbaka. Alltså om man träffar Börje någon gång så han är väldigt rak. Ja. Så nästa gång vi träffas så skakar han så här. Nej men nu kör vi på det här. Det är ju en Börje-grej att det är liksom gut feeling. Och det är 8 år sedan. Så att det... Walter, du fick ju rollen som Börje Salming. Mm. Mycket att axla där. Ja, det kan Och du fick det redan när det här var på idéstadiet. Berätta, hur gick det till? Ja, nej, men det var, jag hörde, mina agenter hörde av sig och sa att Amir var intresserad för att träffa mig inför, ja, men för att prata om ett projekt om Börje. Och jag hade liksom inte mycket mer information än så innan vi skulle träffas då. Så jag var så här, ja, men jag kände ju till Börje, men han slutade ju spela innan jag föddes. Så han var ju lite före min tid kan man ju säga. Så för mig var det mycket liksom att säga, ja, men jag frågade runt lite och liksom, för att få en känsla för så här, men fatta lite mer inför mötet. Då träffade jag Amir och Börje och ganska snabbt fick känslan av att liksom, ja, men Amir i stort sett lät Börje berätta lite historier. Ja. Och det var liksom pitchen lite så. Ja. Att det var så här, ja, men Börje berätta någonting. Och så sitter han där, ja, nej, men det här och det här och det här. Och jag bara satt där och bara, men herregud. Jag, bara, det här, alltså, jag kommer ihåg att jag sa till mig, bara, men ingen kommer ju tro på det här. Alltså, jag bara, det är för, alltså, det är hela hans liv i en film. Liksom. Jag bara, man kan knappt göra det här till en film som det var då. För att man kommer inte köpa det. Liksom. Blev lite golvad. Ja, men verkligen. Jag blev tagen. Jag visste ju inte de här historierna som han hade att berätta. Och hur han var som person, hur han berättade de här, den här mjuka, snälla killen man såg framför sig berättade de här hårda historierna. Jag var så här, gud vilken intressant karaktär det skulle vara att gestalta. Så jag sa till mina agenter direkt efter mötet, jag struntar i vad vi måste göra. Jag måste få den här rollen. Jag tackar jag var en kräs. Det är jag. Ja, men jag måste göra det. Det är lite lika. Och dina frisyrer under resans gång här har varit fantastiska. Ja, det var en resa i sig bara det. Hedda, du har även fått träffa Börjes första fru Margitta Salming flera gånger. Att träffa en person som man ska porträttera, hur är det?
Det var väldigt drabbande. Det var liksom, jag tänkte att så här, ja, nu ska jag få lite fin information och sådär. Men på något konstigt sätt så blir det så otroligt ömsint. Ja. Hon är ju inte en publik person, så att för henne var det nog också ganska, jag ska inte säga chockerande, men liksom åt det hållet mer. Man har nog inte föreställt sig att det här ska hända. Och då, det blev väldigt drabbande på något sätt. Och för mig blev det nästan filosofiskt stundtals under den här processens gång att tänka lite sådär, vad är ett liv? Vad gör vi? Här står vi och liksom lajvar någons liv och iscensätter situationer. Jag menar, Amir har verkligen hållit sig till sanningen många gånger, nästan ovanligt mycket för att vara en dramaserie om man jämför med andra biopics som det kallas för. Så det var ju nästan förvirrande för allihopa ibland på något sätt, och emotionellt och filosofiskt. Men är det nervöst att porträttera en person som lever och framförallt inte är upp påhittad utan verkligen finns och sen kan titta på det och tänka Ja, jo, men det är självklart ett ansvar och det måste man förstå på något sätt också, att det här är verkligen ett ansvar. Det är människor som lever, de här barnen lever ju, alltså alla finns ju här och kan bedöma det. Sen är ju detta verkligen kommer från en god plats. Det är ju en hyllning till mångt och mycket. Men det är självklart att det är ett ansvar. Och sen har ju jag då haft möjligheten att kanske ta lite större kreativa friheter i samspråk med Amir än vad Walter har. Walter kommer ju vara under en hårdare lupp. Han åker inte så, han pratar inte så, han gjorde inte det. Det problemet har inte jag eftersom det inte finns lika mycket dokumentation på Margitta. Mm. Och Walter, du kände då efter det här mötet att nu gör jag vad som helst. Jag ska ha den här rollen. Mm. Hur var det med färdigheterna att åka skridskor när du... om det här projektet? Ja, nej, men jag sa ju det redan under första mötet till Amir och började. Jag bara så ni vet, jag är tjock och kan inte åka skridskor. Så det är där vi börjar. De bara, nej, men jag är tjock! Det var så jag sa det. Nu citerar jag vad som hände. Hedda hatar att jag berättar den delen av det. Men det var så jag sa det. Och Amir var så här. Ja, men vi var ute efter en bra skådis. Alltså, för mig så är det en grym skådis. Och det handlar ju om det att vi gör en illusion av Börje. Det är inte riktigt Börje, det är en tolkning. Mm. Och jag och Börje när vi gick ut där. Känns det bra? Börja bara. Det är kanon, nu kör vi. Jag bara, jag håller med. Nu kör vi. Och lite så är det ju. Det är gut feeling. Jag tänker så här, du ska inte, man åker till månen och spelar in rymdfilmer tror man, men allting är slut. Nej, men precis. Det är liksom. Vi kan ju inte bara prata om detta, vi måste ju titta. Vi gör det. Titta här. Den är bra att köra. Vad är Norris glidare? Vi kanske ska passa på att öva lite på engelskan. Ja. Foot. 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 Nej, foot. Nu får du bestämma dig. Är det foot eller foot? Nej, det är foot. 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 Det är inte så svårt det här. Mm-hmm. Ja, men nu är det så himla enkelt. Så kommer du ihåg det vi var på sist? Jag var testa mig. Jag älskar Margitta. I love Margitta. Hörrni, det där var 70-tal, USA, engelska. Lite knagglig kanske i början där, ja, men det löste sig. Någonstans liksom. Ja. Han klarade det till slut också. Hörrni, jag tänker det att... Börje Salming, han var involverad i det här projektet in i det sista och ni var i Toronto och spelade in när beskedet kom. Hur var det att vara där då? Alltså, då hade han ju varit där ett par veckor innan med familjen, så det var ju redan emotionellt. Och det var emotionellt ända från att han blev sjuk. För att livet är ju så här och vi porträtterar ett liv, men vi kom ju alla väldigt nära varandra. Och så går man igång med det här projektet och ändå man har hoppats att vårt mål var att vad kul det ska bli att se det här tillsammans i en bio. Det är ju liksom, det målet ofta att se. Och när det här sker och vi står på inspelningsplats och han precis har varit i Toronto, så tror jag att det var väldigt jobbigt för alla oss. Tillsammans, vi är flera hundra personer i ett team som ska liksom som jobbar med det här. Så att jag tror att kollektivt var det skönt att vi alla var där tillsammans. Vi stod i en stad där hans staty står. Man går förbi arenan så har de lagt upp en jättestor bild på honom.
över hela veckan var den där upp till. På alla nyheter så att tillsammans så kunde man bearbeta det. Men det var jobbigt att gå till jobbet på måndag. Men samtidigt... Hur var det annars att vara i Toronto och när man berättar att man spelar in en serie om Börje Salming? Det måste ha varit stor uppståndelse. Alltså det var varje dag var det folk som kom upp och hälsade på. Och det var ju gamla polare till han som hela tiden dök upp oanmält. Men jag menar till exempel när den här scenen vi såg lite av så åker ju då Hedda och Walter, alltså Börje och Margitta till Niagarafallen. Och när vi skulle filma den dagen så var det ganska dåligt väder. Så jag pratade direkt med liksom location-ansvarig. Kan vi stå lite... Jag vill komma ner till gränsen mellan USA och Kanada. Och så kom polisen dit och sa att ni vill flytta location-platsen. Ja, men vad är det ni gör egentligen? Ja, men vi håller på en dramaserie om Börje Salming. Börje? Okej, okay, wait a second. Så ringde han. Så kom en annan, så kom polischefen ner, för gränspolisen. You said Börje Salming? Said, yeah, of course. This is for him. Follow me. Så öppnade de grindarna. Så åkte vi ner en liten bil. Jag vet inte om jag kommer ihåg. Men jag så filmade vi någon halvtid. Stod jag så här. No, for Börje, we do anything. But you know, nobody gets to the border of US. Och lite så var det ju med Börje. Varje dag. Det är svårt att förstå. Alltså det första som hände mig när jag kom till landet var att jag fastnade i tullen. Och ska förklara vad man är där för att göra. Och då var det också så att han bara skrek. Börje, Salming. Amazing. Just walk through. Så att man det är svårt att förstå, tror jag, greppa hur stor och vilken hjälte han är. En gigant verkligen. Hörrni, trevligt att se er här denna morgon. Börje har premiär på Viaplay TV3 på söndag. Stort tack till er och vi ser fram emot att titta på det. Verkligen. Du och jag som är hockeyälskare. Absolut. Ja. Nu nyheter.